Mamma, var är min röda jacka? I garderoben. Den är inte här. Öppna ögonen så ser du den. Jag har kollat men den är inte här. Om jag kommer att hitta den då? Vad säger du då? Men mamma, den är verkligen inte här. Och vad är det här då? Hur många gånger har inte något liknande hänt oss? Jackan är mitt framför ögonen på oss men vi kan ändå inte hitta den. Vi letar efter våra glasögon när vi har dem på huvudet. Tänk dig att du letar efter ett frö, till exempel ett senapsfrö. Tänk dig att du har tappat det på gatan. Skulle du hitta det? Okej, okay, kanske inte på gatan men hemma hos dig då. Skulle du hitta det? I Koranen säger profeten Luqman Käre son, även om det som du har gjort väger så litet som ett senapskorn och ligger dolt i en klippa eller i himlarna eller i jorden ska Gud låta dig komma i dagen. Guds vägar är outgrundliga. Han genomskådar allt och är underrättad om allt. Och Det är den första betydelsen av Allahs namn, Al Latif. Al Latif är han som har kunskap om varje liten sak. Han vet vad som finns på marken och i havet. Och inte ett löv faller utan hans vetskap. Tänk dig alla trädens löv i skogen. Hur många tror du att de är? Allah känner till vartenda litet löv. Den andra betydelsen av Allahs namn, el latif kommer från ordet lutf. Lutf är någonting som är knappt märkbart, fint och svårt att upptäcka. Tänk dig att någon är med dig vart du än är. Han går vid din sida och sätter sig när du sätter dig. När du åker bil så är han med dig. Ja, vart du än åker är han alltid med dig. Till och med när du sover är han vid din sida. Hur tror du att du skulle känna det efter ett par dagar även om han är tyst och inte säger ett ord? Lämna mig i fred! Jag får ingen luft! här, Jag kan inte andas! Men Elatif El är med oss hela tiden. Ser allt vi gör, hör allt vi säger och känner till allt vi tänker på och alla våra känslor i våra hjärtan. Men vi känner oss aldrig störda av hans närvaro därför att han är allativ och hans närvaro är osynlig och svår att upptäcka. Gud säger i Koranen Människans öga ser honom inte men han ser allt vad ett öga kan se. Han är en outgrundlige som genomskådar allt och är underrättad om allt. Allativ känner till alla våra hemligheter. Vilka som är våra ovänner och vilka som är våra vänner. Vilka som har slut på pengar och vilka som gömmer sina pengar under madrassen. Ja, han vet allt om oss. Vår Herre säger till de troendes mödrar. Och bevara i minnet och återge för andra vad som läses upp i ert hem av Guds budskap och hans visdom. Gud är en outgrundlighet som genomskådar allt och är underrättad om allt. Den tredje betydelsen av namnet al är han som leder oss fram till sin barmhärtighet och sina gåvor på förunderliga sätt. Ibland förstår vi inte vad som händer och att det är bra för oss först efteråt. Tänk dig att du har bråttom till ett jobb. Din bil fungerar inte och dessutom är det stopp i trafiken så du stoppar en taxi. Taxichauffören som kör dig är en väldigt bra förare och känner till alla genvägar. Han svänger av på märkliga ställen och tillbaka till motorvägen igen på ett sätt som du aldrig kunnat föreställa dig. Du blir stressad och börjar klaga. Men vad kör du mig nu? Varför kör du inte bara på den vanliga vägen? Nu blir jag ju sen! Och så plötsligt så ser du att du är precis framför ditt jobb precis i tid. Gud säger i Koranen. Gud är vänlig mot sina tjänare. Han ger det han vill, hans uppehälle. Han äger all styrka och all makt. Om du hade vetat från början att taxichauffören var en så bra förare kanske du skulle ha varit glad under hela resan. Ni kanske till och med skulle ha stannat upp på vägen för att köpa frukost. Vad tror ni? Hur skulle våra liv bli bättre om vi förstod Allahs namn El Latif?